Jag var så utmärglad, det hade utslag runt ögonen och var tunn och mager. Och jag tyckte hela världen var emot mig. Och jag bestämde mig för att jag ska aldrig mer göra film. Nej, jag ska aldrig mer göra film. Den är så dum, den världen. Då fick jag höra talas om någonting som heter The Option Institute i Amerika. Och jag åkte dit på en workshop. En lång workshop med många människor. Och där sa de en sak som gjorde att jag nästan trillade av stolen. Du väljer de känslor du upplever. Va? Ja, du väljer de känslor du upplever. Det var nästan helt obegripligt för mig att ta in. Så jag väljer att vara olycklig. Så jag väljer att vara olycklig. Ja, du väljer att vara olycklig.